Hej och välkomna till Jönköping University. Ja, här står vi, mitt på campus. Ja, visste ni att vi bara har 1 kilometer till stadskärnan här från campus? Och visste du att vi har 3 stycken sjöar här mitt i city? Visste ni också att vi brukar anordna en kick-off-festival för våra nya studenter med toppenartister här mitt på campus? Ja, du Jonte, jag har hört att det är den största kick-off-festivalen i hela Europa. Ja, det är en häftig upplevelse, det är det. Men hur är det då att bo och leva som student här i Jönköping? Ja, det har vi tagit reda på. Och Therese, du har pratat lite med våra studenter och vad de säger om Jönköping. Ja, det har jag. Häng med så kollar vi. Hallå gänget. Hej. Hej, jag tänkte bara kolla. Vad tycker ni är det bästa med Jönköping? Jag tycker att staden är väldigt trevlig. Den är lätt att lära känna och det finns väldigt mycket att göra. Till exempel, det finns lite för alla, skulle jag nog säga. Om man vill gymma, om man vill festa, om man vill spela biljard. Det är så himla välkomnande och socialiserat, liksom att studentlivet är skitbra. Det är någon kompakt känsla över vatten, kompakt stad och många härliga studenter. Det är alltid alldeles som blir väldigt intensiv och väldigt aktiv stad. Det bästa med liksom Jönköping University överlag är ju att ha så bra tillgång till att göra utlandsstudier. Alltså du har tillgång till att göra väldigt mycket. Och Jönköping är också väldigt centralt och du vill åka och se andra platser också. Och så kommer det ju väldigt, väldigt mycket människor som kommer in i Jönköping, så det blir en väldigt kul kulturell liksom utbyte också. Det är lagom stort och man känner en närhet till alla kompisar och faddrarna hade en underbar inspark så man lärde känna stället på ett bra, smidigt sätt. Ja. Och du? Folk är väldigt trevliga här och de hjälper en med det man behöver ha hjälp med. Trevligare än på andra ställen? Ja, det skulle jag säga faktiskt. Ja, men tack så mycket! Ja, då befinner vi oss mitt i centrala Jönköping där vi har ett rikt utbud med restauranger, kaféer och barer som våra studenter mer än gärna spenderar sin lediga tid på. Med oss här idag har vi 2 glada studenter ifrån JU som heter Viktor och Stella. Ja, vad tycker ni 2 är det bästa med Jönköping? Jag tycker först och främst att det finns väldigt mycket att göra här. Väldigt fin natur och väldigt bra shopping faktiskt. Och god mat. Jag skulle nog säga utelivet här i Jönköping. Det är fantastiskt hur roligt det kan vara. Det finns hur mycket som helst att välja mellan. Det enda jobbiga är att man inte kan välja allt. Men varför valde just ni att plugga på Jönköping University då? Jag valde för jag ville bli ingenjör och det fanns väldigt ett stort utbud av utbildningar här. Så då valde jag att bli maskiningenjör och trivs jättebra sedan dess. För mig var det att läsa både religion och till lärare. Jag hade jobbat som lärarvikarie och då tyckte jag att det var bland det bästa jag har gjort. Så jag jobbar med elever, jag jobbar med människor. Och båda ni 2 har ju pluggat här ett tag nu. Hur tycker ni då att det är att vara som student här i Jönköping? För mig så har jag ju kunnat testa på allt mellan sport till olika kommittéer som man har varit med i. Och Model UN och det är hur mycket som helst. Ja, jag håller med. Aktiviteter, alltså dag och natt, allt emellan. Sen skulle jag också säga att det är den internationella atmosfären här i Jönköping. Alltså man, från ingenstans så kan man lära känna en grupp från Kina, Indien, Thailand. För vi, alltså, jag har ju lärt känna människor från Brasilien, Australien, Kanada, från ingenstans. Kom aldrig i tanken för mig när jag väl började i Jönköping. En annan fördel är ju våra stora projekt som vi har här bland våra studentgrupper. Vi har till exempel ett antal olika näringslivsmässor drivna av studenter. Vi har en stor modeshow som är drivna av studenter. Och vi har en hel del andra projekt också som man kan vara engagerad i. Och du Stella, du har ju varit del av en väldigt speciell projekt får man ändå säga på GIS, i Jönköping här. Vad var det för någonting? Ja, jag var då med i JU Solar Team och det är då studenter från JU som bygger en solbil. Så en bil driven av enda solenergi. Så då bygger vi den, tar ner den till Australien och sen racer vi mot hela världen i vildmarken då, alltså i mitten av Australien. 3000 kilometer och sen bara, ja, och vi är bland de bästa i världen, topp 10 i alla fall. Så det är vi väldigt, väldigt stolta över. Ja, men vad tycker du att du fick ut av just det här projektet då som var lite speciellt kanske också, som inte så många får uppleva? Alltså jag upplevde att projektet var väldigt intensivt. Alltså man fick verkligen testa sina kunskaper i praktiken. Man lär sig väldigt mycket om vem man är och vem man jobbar med och hur man hanterar människor. Ja, tälta i sig skulle vara en underbar upplevelse. Ja, tält fick jag också lära mig hur man satte upp det, så det var inte roligt. Men jag lärde mig, så jag är väldigt positiv att jag har gjort det i alla fall.
Tillbaka då kanske till utelivet här i Jönköping. Vad brukar ni göra för er på en vanlig onsdag? Sådär. I akademin såklart. Akademin är liksom studenternas nattklubb här i Jönköping. Pratar man med en student så vet alla vad Akka är. Ja, vi har hört att de här kvällarna brukar avslutas på ett speciellt sätt. Vi samlas i ringar, alltså stora cirklar. Och då är det att vi sjunger i alla olika stämmor. I ton och oton till stadig ljus. Det går inte att beskriva med ord egentligen, men man måste uppleva det. Man måste uppleva det. Ja, alltså, alla känner sig som en liksom. Det spelar ingen roll vilken utbildning eller vem man är. Ja, precis. Och på tal om stadig ljus då, så kan vi ta ett kik på hur det brukar se ut när vi avslutar en aktivitet under kickoffen till exempel. Härliga bilder och minnen från Insparken. Men nu så befinner vi oss faktiskt på Jönköpings nyaste studentboende som ligger mitt här inne i stan. Det är faktiskt Saabs före detta produktionsanläggning och man har försökt bevara en hel del från den tiden men även försökt anpassa till det nya ett fräscht boende för studenter. Med oss här idag så har vi en kille som heter Erik som pluggar här på Jönköping University. Yes. Hur tycker du det är att bo här? Jo, men jag tycker att det är väldigt bra här. Det finns fina lokaler, nya renoverade lägenheter, bra nära till gym, nära till, de håller på att bygga ett café här. Det finns bra tvättanläggning och så också. Så jag skulle säga att det är allmänt bra. Vad skulle du säga är det bästa med att bo just i ett studentboende, om man säger så, jämfört med ett vanligt boende? Liksom? Jag skulle nog säga att det är gemenskapen. Att man bor med andra studenter som upplever samma sak. Jag har ju några av mina vänner här. Så att man känner en ganska stor gemenskap och vet att alla andra upplever samma sak som en. Men nu kan inte du visa oss din lägenhet? Jo, det kan jag. Kika. Gott. Så där, här har vi min lägenhet. Så, välkommen till mig. Ja, men tack ska du ha. Du är det första jag tänkte på. Sjuk takhöjd. Ja, riktigt, men eftersom att lägenheten är så liten som den är så hjälper ju takhöjden väldigt mycket med rymligheten här. Lägenheten är ju väldigt fin. Det får plats med allt man behöver. Jag har en stor säng. Jag har ett ganska stort skrivbord där jag får plats med två datorer. Jag har ett fullt utrustat kök. Jag gör mesta delen av min mat på de här två spisplattorna. Ja. Och om jag behöver större så går jag till det bokbara köket där det finns ugn och det finns mer grytor och kastruller och så. Men du, hur bad du åt för att få den här då? Då ansökte jag via Studbo som är studentportalen för Jönköping University. Men det vet ju Karin mer om. Ja, men precis. Vi ska väl göra så att vi tar oss ett snack med Karin som jobbar som bostadskoordinator här på JU. Så häng på här. Hej Karin! Hej! Men du... Du är ju ganska involverad i just de här frågorna. Hur ska man egentligen göra för att få ett studentboende som student här i Jönköping? Jo, jag rekommenderar att man registrerar och skapar ett konto på studbo.se. Det är då en bostadsportal som är till för blivande studenter och nuvarande studenter på JU. Då har man möjlighet att göra intresseanmälan för de bostäder som publiceras på hemsidan. Ja, just det. Men det är vissa som säger att det är ganska svårt att få tag på boende när man börjar plugga här. Vad tycker ni om det? Ja, det är ju lite beroende på om man väljer att man vill bo. De flesta under min tid som bostadskoordinator här har ju löst sin situation med hjälp av andra och med hjälp av oss. Så vill man bo precis bredvid skolan så kan det vara lite svårare. Vill man bo någon annanstans i stan så är det lättare. Ja, just det. Men vad finns det för olika alternativ då om man säger så? Vi har ju både lägenheter, egna lägenheter och korridorsboenden. Och sen som i det här huset som vi sitter där man har lägenheter med gemensamma ytor också. Ja, just det. Men du, vad kan man få betala för det lägenheten ungefär då? Det är lite beroende på vilket boende man väljer, men från kanske 3 500 upp till 6 000. Ja, okej. Jajamensan. Som ni kanske ser så befinner vi oss i ett av de här gemensamma köksutrymmena här på det här studentboendet.
Och då kanske vi tänker på pizza och kebab. Och när vi pratar kebab, då tänker vi på kebabsås. Och det sägs ju faktiskt att Jönköping har den bästa kebabsåsen. Så, vi har faktiskt träffat en pizzabagare här i stan. Så vi kikar på det. Här står jag med Sami. Hej Sami. Hej, hej. Du håller på att blanda den magiska kebabsåsen som är känd över hela Sverige. Jajamän. Får man smaka lite kanske? Oh, varsågod, varsågod. Tack. Mm. Gott. Riktigt god. Men du, jag ser att den är rosa. Varför är den rosa? På grund av olika kryddor. Och den såsen har gjort av kärlek. Ska man laga mat, man ska laga den från hjärta. Du, vad tycker du studenterna bidrar till Jönköping? Mycket. Studenterna är energi för hela Jönköping, för hela samhället. Och de är perfekta. Du Sami, jag har en sista fråga. Har du något smultronställe här i stan? Japp. Bryggan. Sitta och dricka kaffe med kompisar. Umgås med vänner på stan. Promenera på stranden. Gränna. Ja. Du, tack så mycket. Välkommen. Tillbaka till dig Jonathan. Jag tar den här Sami. Tack, hej. Ja, det får nog bli en pizza till kvällsmat trots allt. Och nu hörni, befinner vi oss i Stadsparken där fotbollslaget J Södra spelar sina hemmamatcher. Och är det så att man vill engagera sig inom kultur- och idrottslivet här i Jönköping så finns det någonting för alla smaker. Det är också så att Jönköpings kommun har blivit utsedda till Sveriges bästa friluftskommun. Och med oss här idag har vi två engagerade studenter som heter Amanda och Edvin. Så vad tycker ni helt enkelt då om frilufts- och idrottslivet här i Jönköping? Ja, det finns ju en mängd stora idrottsföreningar och sådär. Mycket fotboll, mycket ishockey. Det är väldigt känt här i Jönköping. Mm. Med HV71 och J Södra och precis. Så. Sen har vi även mycket tillgängliga naturreservat redan i staden. Så. Det finns runt omkring men mycket i stan. Ja, exakt. Så man kan vandra och gå och springa och sånt. Vad kan man annars göra då på fritiden här i Jönköping? Ja, vi har ju tillgång till Vätterstranden, väldigt nära stan, så nu på sommaren kan man ju gå ner och ta en picknick eller bara chilla på stranden liksom. Ja, eller grilla och sådana grejer. Det finns även lite kultur och andra grejer du kan göra. Amanda, du vet jag håller på med en liten en idrott som man kan säga har vuxit ganska mycket på campus senaste åren, vilket är rodd. Du kan väl berätta lite mer om ditt engagemang där och vad GU Rowing är för någonting? Ja, GU Rowing är en förening där man kan som student gå med om man känner att man vill testa på rodsporten. Det finns ju även de som har erfarenhet sedan tidigare som kan gå med. Så gjorde ju jag då. Så jag blev tränare för Jura istället. Och sen så hade vi ju även ett student-EM. Ja, just det. Men det måste vara ganska speciellt att tävla för sin egen skola, eller? Ja, det var häftigt. Kul att få på sig den lila dräkten som representerar GUs färg. Så det var mäktigt, det var det faktiskt. Mm. Och Edvin, du håller på med något annat kan man säga, jämfört med Rod i alla fall, men minst ett lika stort engagemang. Du har varit engagerad i festivalen Dreamhack, som är ett av världens största LAN-party. Kan du inte berätta lite om det? Jag har ju varit via en förening på högskolan då. Och ja, det är en fantastisk festival egentligen som mer och mer går emot att vara blandat dataspel, familje, äventyrsfestival. Så. Fantastiskt roligt. De går in mycket på e-sport som det kallas nu då, tävla i spel och sånt, men även bara för kul. Så. Mm. Vad är det som är så speciellt med Dreamhack tycker du just? Dynamiken är helt underbar. Just speciellt nu på senare år som jag förstår det så är det mycket, mycket mer inkluderande till allt och alla. Så man får en väldigt bred publik. Ja, kul. Och Amanda, du har ju också ett stort intresse inom musiken har hört. Kan du inte berätta lite mer om det och även alltså, om det generella musiklivet här i Jönköping? Ja, jag spelar lite på fritiden tillsammans med en kompis. Så det finns ganska mycket olika scener här i Jönköping. Det finns ju ett ställe på GU med som kallas för Rio. Just på de här open stage-kvällarna som är där nere så har de lite kultur där man får presentera det man vill visa för publiken. Då kan det vara sång och dans och stand-up och allt vad man
kan tänkas göra och ha intresse för? Ja, som ni förstår så finns det ju en hel del utbud för dig som student här på JU och i Jönköping. Har ni några frågor så är det bara att mejla oss eller besöka ju.se. I övrigt, ha det bra så ses vi och så avslutar vi med en liten, bekant ljuslinga. Min resa var mot solen, långt bortom alla slutna rum, där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddat ut. Och höra ord som föder bli buren av en styrka som bara växer när jag anar mitt tid. Och så när allt förändras, när tiden inte längre finns, så ser jag oss tillsammans. Och då är resan slut, det enda som vi minns. Jönköping University. Välkomna till Jönköping. Nu kommer ni hit. Jag kommer ha en rolig tid framför er. Ha kul.